Sadlar. Har du varit alla rum här uppe? Inte högst upp. Guld och klocka. Ja, det är du som slår på motbocken. Ett trappsteg högre upp är jag. David, här bakom dig. Här uppe är jag. Nej, där uppe har jag inte gått in. Det är dags att gå ut nu. We believe this place to be the temple of Kauklex Pakmak or possibly Bob's house, depending on translation. It's only now you interpret the various inscriptions. Or probably Bob's house. Ja, Slagsvegarorsomak eller Bob's house. We call it Bob's house. Jag får mig att lagga lite. Titta ut av en stor och stor. Alltså, vad ska vi göra med alla sadlar egentligen? Jag skiter i sadlar. Ska vi liksom rida omkring på grisar eller vad de... Ah, där fanns white wool! Mm. Var tog vi oss ur? Ah, där. Okej, placement of the white. Dum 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 dum. Vi lägger pilar i den här kisten högst upp till vänster. Okej. Och sen ser den här har vi våra material. Det är material. I den här högra kisten. Den är ju det. Så. Fick du TNT? Mm. Ska det vara så här gjort av wood? Ah, ja. Ska det vara så här gjort av wood? Ja, för creeperna sprängde ju bort. Jag tänkte alltså det, men fy fan. Ja, det har redan satt dit en liten. Victory monument. Woo! Peace. Gud vad stör de här lightning-system. Kan man stänga av det? Man kan ju man kan ju göra en ljusare. Om du kommer utanför så bryr den sig inte. Eller vänta, är det om man... Nej, om du kommer ut här så bryr den sig inte. Det är konstigt, bara där inne den liksom bryr sig om det. Jag sa att jag gjorde det väldigt ljus så spelade knappt någon jag av den. Ja, det spelar ingen roll hur just du sätter upp brightness. Nej, men det blir mindre. Blir det? Verkligen? Shit! Var det creeper? Nej, det var inte jag, det var en creeper. Mm. Alltså, vi behöver få några pickaxe. Okej, jag går in en bit. Här inne är det helt mörkt. Men han var just på där och där är den ändå. Hej på dig. Försöker liksom undvika dem. Skulle gärna vilja hitta en spindel. Man kunde få sig en båge. Åh, men snälla någon. Du gick inte oss in i skogen, va? Nej. Bra, för jag tror jag kan ha gått vilse. Jag är vilse. Ja, spiderweb. Nej, vad heter du? Spindel! Vince, spindel! Ah!
Den lille slidig jäveln. Jag hittar inga kistor eller någonting dock. De är längs kusten här, tror jag. Okej. Jag går vidare en bit tills jag hittar lite spindlar. Är det okej? Okay? Alltså det laggar kopiöst mycket för mig. Gör det? Mm. Vet vad jag tänker på? Vad? Tänker du på? Nej, vi kör inte det nu, David. Varför inte? Okej, fråga alla som tittar då. Okej. Någon som kommenterar. Tycker ni att vi ska köra TF2? Skriv ja, gärna. Ja, YouTube. Nej, för helvete. Förhoppningsvis skriver ni ja. TF2 är ett jättebra spel. TF2 är ett jättebra spel. Det är gratis på Steam. Ladda ner det om du inte har det. Skumma. Gör du reklam också? Ja. Ouch. Alltså jag har bara gått och jag hittar inga spindlar överhuvudtaget. Johan, ska jag hitta den blå ullen eller vill du hitta den? Vadå? Ska jag hitta den? Vet du var den finns eller? Jag vet exakt var den finns. Ja, kommer du till kusten? Och så ett kluster. Till kusten? Oh, vad coolt. Men gud vad mycket creepers det ska finnas här. Där är en spindel! Vart tar vi om blingo? Oh shit! Ja. Oj. Nu skiter vi det här. Du söger. Jag kan vara allt ligger. Nej, då är det tänkt det. Hörrni, ni i... TF2 äger. Johan, vi ska köra TF2. Ja, gärna. Nej! Vi ska köra TF2. Kom igen nu. Nu ska vi köra TF2. Shit. Okej. Okay. Ja, vi ska köra TF2. Ja, då blir det TF. Men då kommer jag inte att kunna se vad ni skriver. Nej. Tasun, du kan adda... Vatsan, du kan adda... Nej, men vi kör TF2. Vi kör TF2 bara. Okej. Okay. Vi kör kanske inte... Jo! ...länge. Alltså, jag vill gärna köra lite 1.9 pre-release. Skriv att det är... Annars, när jag ska... Men sluta skriva morgonrock. Morgonrock! Morgonrock! Iva, va? Jaha, den är sjukt mycket efter. Du spelar fortfarande Cannabis Carnage. Gör jag? Ja. Jaha. Men det är typ buggat helt för mig. Oh shit! Nu buggar TF upp sig. Säg hur mycket, eller David, innan du går in på TF2, säg hur mycket man ser av TF2. Okej. När det kommer dit. Ja, men... Du dör en massa zombies just nu. Se till när jag blir sprängt. Nu är vi vid kusten. Nu slåss vi mot en creeper. Ja, vid kusten, men då kommer jag snart bli sprängt. Ja, där du klarar en creeper. Men och boom, där exploderade. Nej, det där kom det så fruktansvärt många. Alltså laggar väldigt mycket. Nej, det är väldigt bra bild. Alltså det är helt okej bild. Båda sakerna äger.
bra vätsan. Du är väldigt... Oh shit, vad många det kom! Ja. Vi ska köra TF2 nu tycker jag. Vi kör TF2. Alltså, David! Var lite tyst nu, ska jag höra hur mycket efter ljudet är. Nej, David, snälla, sluta! David. Okej, nu är jag här på din bakgrund. Det är sjukt jobbigt när du gör det. Är du inne på TF2? Jag är inne på TF2. Nej, vi är inte inne på TF2 än. Nej. Jag bara tror att du köttar. That's on. Du äger. Du äger. Det är du som äger. Johan har LOL på sin dator. Det är pinsamt. Ja, det är mina kompisar. Det är väldigt pinsamt. Jag vet. Du bor, han borde radera, men det gör han inte. Han gillar egentligen, men han erkänner för. Nej, det är inte kul. Jag har kört det en gång för att vara ärligt. Morgonrock. Jag har det inte. Det står bara resume download. Ja, men för liksom tittarna och mig ser det ut som jag har det. Ja, nej, det står faktiskt resume download. Men, ja, bara den där L-et. Man ser ju inte texten. Okej, nu så kommer du in typ in på Steam här. Nu borde du snart vara inne på TF2. Det är bra att du livestreamar, inte jag. Det är därför du. Nu blir det väldigt skum bild. Tazoon! Wow, morgonrock! Funkar det inte? Tazoon, du prenumererar på oss va? Svara bra om du gör det. Typ men... cool, den har jag aldrig haft. Wow, den har jag aldrig haft. Den gubben som står så. Men du ser det nu? Ja, nu ser jag. Nu är du inne på options. Det är helt okej, Bill. Vad bra, då kan du komma in och så kör vi. Ja, han skrev ja. Jag vet inte riktigt varför. Precis. Du sa ju åt honom att skriva någonting. Men vad sa jag? Prenumerera du på oss. Ja, just det sa du ju för. Du kan inte vara särskilt mycket efter i med att han svarar så. För ljudet var ju sjukt. Det kanske är du som är väldigt långt efter, David. Ja, det skulle det vara. Ja, det fattar jag. Nu står du det woof is now playing Team Fortress 2. Just det här är en rolig grej för er alla. Vad vill du heta? Jag heter Meow, David heter Woof. Just saying. Bra, vem är det som köttar av oss tror ni? Jag! Nej, jag köttar. Ja, faktiskt. Jag kan inte TF2. Jag är ingen PC-gamer. Jag kör COD på PS3. Ja, du kör COD på Xbox, men... Ja, typ alla mina kompisar skaffar PS... Eller nu skaffar min kompis PS3, så typ om mitt... Alltså jag tänker inte betala Xbox Live mer. Så när det upphör så kommer jag sluta typ. Sen kommer jag nog försöka skaffa PS3. Gör det, då är det asnice. Om vi kunde spela. Ja, för liksom... Jag pallar inte betala 500 spänn om året. Eller 600 eller 599 eller något. Jag vill kunna ge dig en gratis kopia av Black Ops. Vi har två av någon anledning. Det blir typ 5 försäljningen. Nej, du köpte ju först Black Ops, och sen kom det ju senare. Jag vet, men det blev ju fel beställning. Ja, okej, okay. Jag joinar... Röd. Okej, okay, jag joinar dig då. Ja, jag måste gå in i rödan, jag kan inte något annat. Kan du inte? Nej. Vilken är du inne? Eller du inte ens inne? Nej, det är not respawning. Responding? Ja, nu funkar det. Vad har du kört mest på? Vad sa du? Eller vad har du kört mest för klass? Jag har kört en mest engineer. Sen sniper, sen heavy. Jag tror jag har kört engineer, sen soldier. Jag hatar soldier. Tror
klarar inte av raketgiväret. Du har väl inte låst upp någon bättre sniper till... till... sniper? Nej. Är du inne? Ja, jag står och gör en dispenser. Nu min extremt sega dator försöker ladda lite. Jag tror alltid att röda är emot mig. Oh shit! Oj, jag gillar den här banan. Den lilla jäveln. Eller jag nog hade kört den här banan. Alltså, har du kört den här? Gold Rush. Är du dum man? Dödan. Spänns. Har du kört minst? Jäveln. Va? Har du kört minst? Alltså, har jag kört minst? Pyro. Pyro är en sak som jag har kört minst. Spy eller, är den jag har kört. Ja, jag har kört minst Spy. Men sen jag har kört 20 sekunder mer Pyro. Och jag har ändå 2 poäng på Pyro. Men dispenser hela mig. Go on. Du. That's on. TF2. Du kollar väl fortfarande? Det hoppas jag. Jag kollar annars. Macka. Jag har macka och knogjärn. Det är min helvig. Macka? Ja, det är så lunch break, står det så. Och så har jag en sån sandwich. Nej, vad händer nu? Oh, it's good for me, säger han typ. Nu är jag inne. Kan man teleportera sig tillbaka? Nej. Sög! Jag kan du inte, jag kunde inte gå in i röd. Kunde du inte? Vänta lite. Vänta, jag ser om jag kan göra en av blue. Nej, jag kan inte. Det är jämnt. Satan. Ah. The card is not moving. Alltså det är ju bara skumt. Oj, jag dödade dig. Var det du? Jo. Det här är inte kul. Det är så. Vad det är typ fullt. Jag vet, det är helt... Där borde ni köra upp TF och därför borde ni köra... Skit ner på Euris. That was delicious! Oh no! Kom och ta mig då med mina knogjärn. Nu ska jag förstöra din sån, Johan. Det är mitt enda syfte. Den is destroyed. Dispensen? Mm. Nej, din... Den är vår spawn. Alltså, Woof, döda du mig. Du blev dödad. Nej. Dödade Woof dig? Nej, jag är Woof. Mm. Jag tänkte väl det. Oh no. Ah shit, vad det laggade ur. Inte kul om man inte kan vara med varandra. Random. No. Varför snackar de om whisky? Gör de? Whisky. Whisky. Något sånt. Det är franskt. Nu kommer vi här. Oh no. Vad körd? Va?
Har du någon spy? Då jag kör spy bara för det. Jag åt min macka så fick jag liv. Va? Mm, ja, de macka som jag kan äta så får liv. Jag får typ liv av den hela tiden också. Det är kött där. Nu är det typ liv. Åh, jag failar som spark. Nej! Alltså, dumma. Jag hatar att man inte kan njuta. Jag är så överladdad. Jag flyger så sjukt högt. Är du hypercharged? Är du hypercharged? Shit. Shit. Åh, en kille man kan spela tillsammans. Det är ju gemenskap. We win. Boom. Är det skit? Vi kommer att döda dig. Jag är inte ens alive. Vänta nu, kanske jag kan köra med dig. Kan du? Kolla. Ja, du, kanske du kan. Jag är en red. Jag är en red, David. Det är vi jättefå. Nej! Jag kan typ inte det. Bara tryck på punkt och så, så. Röd. Yay! Var är du? Vad är vi? Är vi defenders? Jag vet inte, var är du? Jag vet inte, jag spånar om 15 sekunder. Ja. Är vi defenders? 367. Vad fan? Är vi defenders? Aja. Hur går för dig? Det går... Var är du? Får man jag må för ammo och sådana vi spelar på sånt sätt. Awesome. Var är du? Jag är bortom en dispenser. Var är du? Ah, jag såg dig. Uff, där är du. Här. Jag ska byta till en grej ner jag med nästa gång. Jag bara råkar ha det. Alltså jag dog! Ja, vilken överraskning. Du laggar en del för mig. You will spawn as engine. Oh, herregud vilken lång tid måste ta att spawna. Vänta, ska jag pilla en lampa här? Oops! Tänd ett ljus och låt aldrig hopp för. Det är mörkt. Jäklar, ska vi få mig med det? No! Hur kunde han veta att jag var där? No! Morgonrock! Tusan! Shit, vad bomben rör sig fort. Shit. Det måste ju vara typ en jäkla skvadron eller någonting.
Kom igen, vi måste ta fram våra räck. Soldier! Alltså skojar du med mig? De kommer vinna. De bara cruisar fram. Like göm dig Johan, göm dig. Nej du. Jag bara sprang ut och kände mig fri. Men det var tydligen inte det man skulle göra. Woof, jag kom typ näst sist. Flowlies. Ja, men dansa. Nej, men jag gjorde det. Jag vet. Server is changing level. Hur många sådana pinnar har du inkommit? Typ. Nästan hela. Jag kanske har. Nu har jag typ 4 pinnar kvar. 3. Nu tar de tid. 30 seconds to answer a few questions. Watch movie! Wee! Är du in? Nej. Nu är jag inne. Det gick fullt fort. Du brukar ta ev. Vi är röda. Okej. Nej, vi är blå. Är du, vilken är du? Blå. Blå. Är du blå? Ja. Bra. Vi är engineers. Ja, klart. Vad annan då? Nej, vi ska inte vara engineers. Jag ska vara sån big man. Okay. Du är också big man. Så kan vi titta, jag har en macka. Yay, du är en big man. Jag har en macka. Du kan äta så. Mumbi. Du ser riktigt glad ut när du äter. Jag knogar den, kom igen. Oh, Jesus, du ser helt livsfarlig ut. Ha! You ain't got nothing on me, bro! Titta, här står massa såna cards! Titta! Vi tar ett par stycken! Ah. Alltså, du vågar inte mucka med mig, liksom. Nej, jag vet. Järn. Jag bara typ 50 cm långa knogen, liksom. Du har knytnävar. Okej, nu börjar det, kom igen. Oj, ja. Och man har ju tjockt den. Har du börjat? Även du skojar! Jag blir direkt skjuten av... Jag var übercharge. Nu är du inte längre. Nej. I'm dead. Är du? Mm. Me too. Ska inte du försöka få ett bättre raketgivär som... Soldier. Ja, du tycker ju om det. Ja. Jo, kanske. Alltså, seriöst, jag blir hela tiden dörrad av honom. Nu skiter jag i det, nu är jag soldier. Jag har fått bättre raketgevär. Hur får man bättre saker? Jag tror man bara kör med klassen så. Så får man. Men alltså, jag har ändå kört en del som en grej. Jag har inte utlåst. Kills. Eller ska jag tror ska göra speciella saker. Shit, alltså det är ett helvete där ute. Hur fasen ska vi kunna ta oss? Alltså vi måste börja få bort engineersen. Och sen så måste vi liksom börja. Johan, vilket håll går du? Jag väntar på dig. Okej, okay, jag kommer om 2-1-0. Ja, kom igen. Ja. Jag skjuter och så tar du ut, så skjuter du på. Okej, okay, vi har börjat. Vi går här uppe för att säkra. Japp. Nej, shit. Nej, han låtsades vara. Det är en stor kille som bredvid vagnen som inte är en av oss. Han är inte där längre. Alltså du har ett samurajsvärd. Ja, det är vi. Ja, det har du låst upp till engineer. Eller jag menar soldier. Det kom en. Wow! Vad fasen? Vad spy. Ja, för sen så kom det liksom vem som dödade mig som bara stod där rakt upp i luften. Shit. Och så bara stod och tittade rakt upp i luften. Så det måste ha varit
Yay, checkpoint! Skiff is carrying... Kan man sprinta det här spelet? Nej, kan man inte. Alltså, vad är hemligt om någon på nu? Var vi red eller blue? Blue. Vad är det då? Jag råkar klicka ut mig i den menyn. Kan du komma in i blue? You are now defending. Är du i blue? Röd. Mm. Alltså jag blir skickad så jag gillar inte det. Jag tycker jag inte om den. Jag kan komma in i röd. Se om du kan, kan du joina röd? Nej, jag testar. Alltså jag tycker inte om den stilen alltså. Nej. Jag kan inte komma in i röd nu. Ja, vi kan röra en del kills tror jag. Nej, ett. Mm. The Iron Dreamer. Man får ju typ kills hela tiden. Man går bara på tre när det sitter raketgivare. Går bara skjuter. Disguised. En ny demoman. Jag ser en spion, det är askul. Alltså nej, man tar ju slut direkt. Men